Stjärnskottet som det talats en del om under den här veckan. Mikkeline Kierkegaard, bara 15 år gammal och med i VM för första gången. Med trippelögen. Fantastisk åkare. Och trippetålopp. Otroligt vacker hållning har hon. Riktig ballett på is. Musiken är Rondo Capriccioso av Saint-Saëns. Hon är verkligen som en liten docka på isen. Mikkeline här hamnade i den enklare av de två kvalgrupperna inför huvudtävlingen och placerade sig tvåa där. Så hon fick åka i den sista startgruppen i kortprogrammet, vilket ju var härligt. Sen lyckades hon inte så bra i kortprogrammet, blev 15:e flicka. Och inför den här tävlingen låg hon alltså sammanlagt på 12:e plats. Ja, inte 100 i hoppen. En väldigt följsam program till musiken och i rörelserna. Hon har ju dansat ballett sedan hon var väldigt, väldigt ung. Och det syns ju också. Trippelsalto, och där gör hon ju om den, så då måste hon göra den i en kombination, och då gör hon med tålopp efter. Mikkeline Kierkegaard. Mikkeline Kierkegaard. Ett namn som vi säkert kommer att få anledning att återkomma till. Många som är på henne. Ja, det är en underbar konståkare. Så ung och ändå så fantastiskt fin på isen och kunna tolka musiken. Har, när det gäller trippelhoppen här var trippelögen, så gör hon ju upp till trippelögen. Trippelsalko, trippeltålopp som hon gör här och trippelögen. Saknar fortfarande flipp och lots.
Ja, Mikkeline Kierkegaard leder så här långt. Och vilka fantastiskt fina siffror på presentationen. Och det är helt riktigt alltså. Hon kommer att avancera några placeringar i resultatlistan. Här har ni startordningen.